Solid Orchestra-spel. Ja. Däremot, det kommer ett coolt spel den 8:e. Mm. Eller spel och spel, en simulator. Mm. Model Builder. Ska vi se? Kan vi göra? Vi gör som sist då, när vi hade den duellen där uppe. Ja, då tar jag min... Skynda dig, 5 sekunder. Ja, vänta nu. Jag tar min sån. And we're off. Det ska vi. Får jag köra fel? Ja, du kan svänga där fram. Ja, men jag väntar så. Men, fuck off! Dickhead! Skulle ha samma ställe dessutom och han... Fuckwarden kör rakt in. Ja. Det är en jävla MA. Det är en sån som märkte att jag ska tydligen få köra förbi honom lite. Ja, ja, men jag tänker inte bromsa min. Trots att jag var framför honom. Och nej, nu ska dit. Och pusha rakt in i sidan på en. Väldigt mycket sådana människor. Speciellt på helger. Ja. Nej, jag skulle säga model builder. Mm-hmm. Du kan bygga modeller. Ja, det gör. Jag listar ut väldigt mycket om spelet bara av namnet, Tony. Ja, alltså, men det är jävligt coolt, för att om du inte pallar att sitta med den. Ja. I verkligheten. Nej, jag vet, men nej. Did I mention, nej? you did. Ja, good. Fan, den här var inte lika snabb som andra vagnarna. Attention to the designated grid zone. Attention. Hej, jag har inte sett någon upp kullen igen. Nej, men det var ju... Det lär komma förr och senare. Ja, ja, oj. Hon lämnade upp time. Ja. Så ren markör alla fram, är det du som har skattat? Ja. Har du done damage, det är en IS. Ja, men jag kommer med IKV 103, ja. Så jag ska nu kunna sluta. Han ska upp på kullen när han tänkte. Om jag måste säga till dem. Jag missar. Jag får se nu, jag är vit sen. Ja. This is very disconcerting. Holy crap! Där är 1, 2, 3, 4 stycken här bak, vänta. Det är 4 stycken där jag markerar. Var markerar? Ja. Jag ser. Det är 4 skåpet och en till. Får du inte träffa? Ja, så jag backar nu. Okay. Nej, och det är en till under mig också, men jag kan inte markera honom. Så, jag har inga skuttlägen här, så fan. Jag är en där. Så. Han är scouted. Jävlar vad det kvillar av dem här. Jag fick en i alla fall. Jag scoutade en till här. Hela deras fucking lag har kommit hit, känns det så. Ska vi komma in på flyg istället? Eller vad behövs? Jag vet inte. Ta bomber. Jag tar jaktplan med bomber då. Jag gör det. Jag kan inte skada en IS. Tvåa från sidan ens. Jättestör. Någon annan fick honom i alla fall. Fuck sake, det här var...
möter ett kompetent lag. Ja, okej, okay, jag sabbar min scouting ability här. Kan du ge mig en mark? Nej, jag vet inte var de är nu. Alla de är döda som jag har markerat innan. Okay. Jag ska backa lite här. Men jag ser ingen heller, det är det som gör mig orolig här. Ja, stopp. Oh, fin plan rätt över. Ja, jag ser det. Jag tror inte han fick någon. Nej, det ser inte så ut. Jag lojtrar lite tills jag gör det. Gör det. Jag kan markera folk igen så... Så är det någon som markerar. Där! Tre på någon uppe. Ja, där är en. Jag har markerat. De kommer ut där, för här är en typ på väg upp på kullen. Ja. Jag ska se om jag kan inte dyka. Ja. Jag har markerat den andra. Jag ser honom. Ja. Oh shit! Någonting sköt mig framifrån. Det är två stycken här, men du har markerat den så. Ja, men det var inte den. Någon sköt mig framifrån. Jag backar bort helt här. Nu är det jävligt mycket. Okej. Jag ska reparera här, jag vet inte vad. Fan, så vänder här, men se hotly contested i alla fall. Jag får ta... De är på sig. Du får ta vad? A. Okej. Luftvärn. Ja, min gun är trasig, jag kan inte göra något. Ett plan i alla fall. Ja, jag kan köra igen, så jag kör. Se om jag kan titta in och se lite. Okej, där är åtminstone... De spawnkappar oss. Ja, där är åtminstone en här. Fan också. Jag ska bara skriva. Bomber. Ut hans gun. Kör jag ner mot C här. Det är vad jag kan göra. Need cover. Den som är uppe här. Jag vet inte om jag kan spåna in där. Jag kappar av sig i alla fall. Jag kappar sig nu. Fuck me, vad det här var tight. Det här var spännande. Jag ska faktiskt spara den redan nu. Sen sparar jag en senare. Jesus. Jag ska bara köra och ställa mig skydd här. Ja. Vad är det? Är de på... Ja, det var en T-34 som stod spawnkampade. Plus att det är flyg som håller på och manglar oss i vår spawn. Okay. Jag måste faktiskt gå in i A och B. I want to. Scouta någon genom väggen här bara för att de var markerade på kartan. Jag tror någon annan tur. Men vi har alla kamp. Ja, och det här var en hård kamp. Nu kommer de framifrån också. Jag har scoutat. Okej, kan du inte ta dig ut ur kappen alls? Nej, jag tror att de stod och skjuter rätt in här. Och jag är i ett lättpansrat fordon, så... Okej. Okay. Jag får se om jag kan försöka nu. Ja. Ja, jag gör ett försök nu. Wish me luck. Good luck! Thank you. Attention to the map! He's got the target destroyed. Någonting nära mig här. Jag hör honom. Lever du? Ja, det gör du. Nej, än så länge. Ja. Jag står här och väntar. Vi ser alltså. Ja, det är lugnt. Jag... Victory is close. Defend the sea point!
somebody, cover me. De är precis här också. Jag ser. Fort jag kan lägga... Den var skön. Snyggt. Attention to the designated grid zone. Men nu tror jag att den andra vet. Ja. Jag tror de andra vet var jag är nu. Ja. Då kör de framåt så kommer de in i mitt artilleri. Han var med kingan och allt. Det är en... Nej, det är en tiger! Jag markerar honom i alla fall, han är scoutad. Ja. Fan också. Jag tar bombplan. Ja, gör det. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra mot en tiger, men jag... Nej, jag försöker flanka honom om du kan, men... Åh, de har ett jättestort bombplan på gång. Nej, vänta nu. T8 är det, ja. Okej, jag är på väg in mot C nu. Ja. Vi ska se om tigern verkar vara kvar där. Så. Där är en fiende där, Daniel. Han kommer väldigt snabbt mot dig. Ja. Jag ska försöka ta tigern här. Jag tog tigern. Riktigt snyggt. Den andra är en T34. Ja. Väg mot dig. Jag kan inte se honom. Jag kan... Ja, vänta lite. Han är här. Där? Okej. Okay. Japp. Jag släppte en bomb. Ohoho! Fick honom. Fucking hell. Lever P8-an. Nej, det gör han inte, va? Vet jag. Jag har inte kollat killfilen tillräckligt. Jag var upptagen. Jag tror inte det. P51-an lever. Kör in på C och kappa. Ja. På väg. Bra. Någon körde igenom. Bra. En fyra. Kör nu. Har en virbelvind här borta. Woop. Jag vill inte leka med den virbelvinden. Jag kör in och kappar nu. Ja, bra. Virbelvind och någonting annat också. Fiende flyger uppe. Okej. Okay. Om du kan skriva det så blir jag väldigt nöjd. Jag kan inte skriva just nu. Ja. Ja, det är fina flyget är dött. Ja, vi vinner nu. Oh. Fucking hell. Och du ville inte spela Hellet Lys för att det var för intensivt, va? Ja. jag ska savea denna. Hey, första plats i laget. Nice. 32 000 Silver Lions. Nice. Jag låste upp M61-skottet också. Nice.